Kör det. Morris heter jag, men de flesta känner säkert mig som N22. Och jag driver en gaming-kanal där vi kör coola spel där man typ rider på elefanter, kör snabba bilar, hoppar ut från jetplan med fallskärm och allt galet. Men idag ska vi prata om böcker. Och jag vet inte, ibland får jag såna här riktiga såhär mamma-instinkt som bara kickar igång alltså. Typ senast förra veckan på Snapchat så bara såhär bombarderade alla som följer mig stackar. Men jag typ såhär börjar käka D-vitamin. Och alltså världens bästa, jag typ såhär bara någon månad innan det liksom så stod jag där på live-tv och bara hypade upp såhär kramhatten som det bästa som finns och typ såhär botemedel mot allt alltså. Så att jag vet inte, och idag ska vi snacka om böcker. Det är typ softaste och mest intressanta och framförallt jätteviktigaste som finns. Inte så. Det ligger liksom här någonstans på skalan av viktiga saker. Efter liksom mat, tv-spel, tutti frutti. Sen där någonstans kommer böcker. Men det är liksom högt upp. Så då ska vi samarbeta med Nextory som står här. Prata lite om Zlatan. Alltså all, på riktigt, kungen av Sverige. Man vet, Carl Philip eller vad han är. Erik Jonsson. Alex Fredrik. Han heter något sånt, okej. Han må vara vår knug, men han är inte vår kung. Jag menar, vi har en kung och det är Zlatan. Så han släppte för några år sedan, typ 2012 eller något. Alltså jag kommer ihåg, jag läste den boken för 2 år sedan när jag var i Grekland. Och det var typ det bästa någonsin. Han hade fast släppt en bok, en sån här självbiografi, när typ såhär, jag är Zlatan eller något sånt där hybris liknande. Och den är asnack, så det är som är grejen liksom. Är att Zlatan är, han är ju liksom en sån människa som, han är inte på vår jord längre. Han är där borta på Zoldan 344 med sina Ferraris liksom. Men med den här boken så får man faktiskt följa med från hans uppväxt. Man får liksom så här komma, alltså typ så här coola berättelser framförallt om typ hur han växer upp. Man får haka med när han typ så här signar sitt första kontrakt, när han blir så här proffs. Hur han verkligen kommer från ingenting till typ så här, när han sitter och berättar bara, ah, men jag kommer ihåg när jag var liten liksom, så fanns det så här rosa hus som man gick förbi på vägen från skolan. Han bara, ah, vilket fint hus. Och sen typ så här 20 år senare går han tillbaka dit och bara, jag köper huset. Och de bara, men det är inte till salu, sorry, vi bor här. Han bara, spelar ingen roll, säg ett pris. Och han bara, typ 40 miljoner som bara köper han. Alltså det är en sån skön bok. Och framförallt liksom, Zlatan. Man får reda på någonting viktigt. Man får reda på något riktigt viktigt i den här boken. Zlatan, självaste kungen alltså. Är gamer. På riktigt. Han är gamer. Han sitter och spelar. Han berättar om i boken när man sitter liksom och lirar så Xbox och typ så här, han hade någon så här polare att köra med. Och jag kommer ihåg när jag läser, jag bara, nej, men vänta, vilken bok läser jag nu? Jag läser inte Zlatans självbiografi. Men jo, han är gamer. Så han sa typ så här, brukar sitta uppe så här, sent på kvällarna liksom. Och typ så här, var tvungen att sluta med för att han typ så här, han typ så här, kom för sent i träningen för att han suttit upp och lirat nya Halo liksom. Alltså jag lovar, det är så klockret att Zlatan av alla liksom. Och det som är så nice med den här boken är att den är inte bara, det är inte liksom, det är en riktigt skön bok. Det är verkligen så här, den är lättläst. Den är inte, den, det är liksom, den är skriven på ett soft sätt och så här, underhållande framförallt. Och den handlar om allting liksom, om från typ han spelar Xbox, han köper stora villor och han köper sin Ferrari. Till liksom så här hur han typ signar upp sig själv med så här FC Barcelona liksom. Alltså helt galna grejer. Så nu kommer det riktigt roliga. Nu har jag fattat att ni vill ju såklart läsa den här boken. Jag fast kanske inte läser böcker så ofta. Så jag läser inte böcker jätteofta. Jag ska inte ljuga. Hade min mamma kollat på det här som hon inte gör, då hade jag liksom, jag läser böcker varenda dag. Men jag gör inte det. Men jag lyssnar på böcker ofta. Jag brukar lyssna på ljudböcker. Jag spelar GTA. När man sitter och spelar det spelet, det är laddningsmenyer typ så här varannan. Men så att jag, man sitter liksom, förr brukar jag sitta och läsa. Jag läste igenom så här 1984 när jag spelade GTA i laddningsmenyer. Det är mycket laddningstid. Men nu så har jag gått över till att så här, lyssna på ljudböcker. Så ibland när jag spelar in. Alltså, jag lyssnar på ljudböcker samtidigt. Jag hoppas inte att jag avslöjar mitt hemlighet nu liksom. Men ifall ni undrar varför jag har en liten extra tråd att höra nu, så är det för att jag lyssnar på ljudbok alltså. Men så då är det jätteschyssta nu. Är att Nextory, en tjänst som står här. Alltså en så här tjänst där man kan läsa e-böcker och lyssna på ljudböcker. Men här kommer riktigt schyssta. Med kampankoden L22 så kan ni få 30 dagar gratis när ni kan lyssna igenom hela Zlatans bok eller läsa den själva ifrån det här eller läsa den istället för att lyssna. 30 dagar, alltså helt gratis. Inget så här, men du måste betala så här 150 spänn istället. Ingenting, det är helt gratis. Ifall ni inte vill lyssna på mer sen så är det bara att säga upp det liksom utan någon bindningstid eller någonting. Så jag tänkte visa nu hur ni gör för att få tillgång till hela Nextorys bibliotek. För de har sjukt många böcker, de har inte bara Zlatan-boken liksom, utan de har typ allting från Therese Lindgrens senaste bok till någon annan cool rackabajsa liksom. Så att ifall ni vill komma in på det så ska jag ta och visa er hur man snabbt och enkelt gör för att använda min kampankod som är L22. Som finns också nere i beskrivningen, så finns länken dit. Men jag kommer också visa allting på hur man gör för att regga sig. Så häng med! Eller säger man, vad töntigt säger, häng med. Haka på grabbar och tjejer!
Så det som är så schysst är att Nextory finns till både Google Play och App Store. Så att oavsett om du laddar en Android eller en iPhone så funkar det fint att använda den, eller en iPad eller vad ni än har. Så det finns en länk i beskrivningen som jag säger innan som ni kan hoppa in på. Hoppar ni in på den länken så kommer ni till den här sidan. Så då kommer ni hit, då står intresserad av L22s bokapp, fyll i fältet nedanför att starta erbjudandet. Och då är kampankoden här som ni ser, det är L22 som kampankod, men det är redan intryckt så att det är super. Sen så är det bara att fylla i sina uppgifter, så du bara skriver in sin mailadress. Och när ni är färdiga med det samt valt ett lösenord så är det super. Då är det bara att klicka på fortsätt så går man vidare. Sen så kommer man vidare här till abonnemangssidan. Då får man välja vilket abonnemang man vill ha. Det står det olika fördelar och nackdelar. Vi kör på standard så det är det ni klickar. Då är det bara att trycka på fortsätt. Och sen kommer ni se, då står det här nästan klar. Fyll i dina uppgifter för att starta gratisperioden. Och då står det här, ditt erbjudande gratis i 30 dagar. Och det är då tack vare L22-kampankoden. Och viktigt som står också är, du kan avsluta när du vill. Inga pengar dras under gratisperioden. Så det är verkligen på riktigt helt, helt gratis. Så jag ska bara kila iväg lite snabbt och hämta mitt kort som jag använder. Och sen efter det så är det klart. Så lätt. Och då är det alltså en månads gratis. 30 dagar som har påbörjats. Och ifall ni inte vill fortsätta efter det så bara gå in på hemsidan på mitt konto och sen avsluta abonnemang. Och så dras inga pengar. Så nästa steg då är att ladda ner Nextory. Beroende på om du har en Android eller en iPhone. Så du bara gå in på er appbutik och ta och ladda ner det. Appen är gratis och det är bara att söka på Nextory så kommer det upp högst upp. Sen efter det så bara öppna appen och logga in. Och sen så det första man ser här är då deras topplista. Nyheter, det finns olika kategorier. Det finns barn och ungdom, deckare, allt möjligt. Så att det är bara att kolla runt lite. Eller ifall ni vill. Så gå in på mitt boktips och bara sök på Zlatan. Alltså bara rakt av Zlatan. Och det är den här, jag är Zlatan, den heter jag är Zlatan. Alltså det är så klockrent, det är så klockrent. Och då kan man, antingen man vill kan man läsa boken eller så kan man lyssna på den som en ljudbok. Jag är Zlatan Ibrahimovic av Zlatan Ibrahimovic. Hej, det här är Zlatan Ibrahimovic. Det här är min berättelse om mig själv. Från Malmö, Rosengård till San Siro i Milano. Så simpelt är det. Det går hur snabbt som helst att registrera sig. Ifall ni inte vill efter 30 dagar fortsätta lyssna så går det bara att avsluta när som utan bindningstid eller några gömda kostnader. Men stort tack till Nextory och glöm inte bort, länk i beskrivningen. Också L22 som kampankod så får ni 30 dagar gratis. Nu hoppas ni har stått ut med mig och mitt lilla snack om böcker och D-vitamin och vatten. Så glöm inte bort, nu när vinter käkar jag D-vitaminer, dricker jag lite vatten varje dag alltså, och läser bok. Då håller ni friska och bra alltså. Stort tack för att ni tittat. Glöm inte att kolla in Nextory. Alla länkar finns i beskrivningen och all info också. Så att checka in det och ha det grymt bra. Ciao.